Öppna munnen. Duktig. Oha. Oj, vad gott. Oj, vad gott. Mamma torkar bort och du har klottat lite. Ja. Mm-hmm. Oj, vad gott. Oj, vad jättegott. Mm-hmm. Du har lite till. Lite mera. Öppna munnen. Oh. Oh. She grabbed it with her hand. Oho. Vill du ha det? Öppna munnen. Öppna munnen. Duktig. Ja. Oj då. Vi äter ärtor. Lucia är 5,5 månad gammal, älskar ärtor. Mm, oj vad gott. Mm.